cash register. Och för att göra det behövde vi slå... An explosion suddenly occurred outside. Ja, men that explosion får nog vänta lite. För I'm about to open the fucking cash register, okej? Så. In the dark, it's recommended to use the flash. Ja, tack för det. Jävla idiot. Åh, där ligger en cigarett! Here we go. Jackpot, baby. Jackpot! Du, det är inget fel på det där suddgummet, Cameron. Det är inget fel på det där suddgummet. Vad håller du på med? Here we go. According to that log, it seemed like the whole village owed some money to the general store. Carl was far more interested in the bunch of nearby addresses he had just gotten his hands on, though. Oh, there we go. That's a key. Joinks, tack för det. Ramla inte ner nu, gubbjävel. Tackar. Åh, vad han skakar här uppe. Gå ner omedelbart. Gå ner därifrån. Okej, jag vill ju öppna the cash register. Jag vill ju ha... Carl knew that Gilles Lachance was in charge of the general store. That made him one of Hamilton's employees. A very angry employee, as Carl could plainly see. You know what, Hamilton? I have a frog in my throat. And when people have a frog in their throat, they do not take risks by going to work. Det sounds like this. Customers could catch it, right? Det låter lite grann som skolk, ska vara helt ärlig. Alltså om du är sjuk, mår dåligt, så stanna hemma. Men du behöver inte komma med, alltså kom igen nu. Not worry, I will have a nice doctor's note, which I'm going out to get right now. Sadly, in the meantime, I will have to close down the shop. Unless you would like to come fill in for me. I wouldn't dare advise you, after all, you must know how it's done, since it's yours now. Nej! Så mördaren var ju efter den här killen. Eftersom att mördaren, det var ju den här, det var ju Gilles som skulle dö egentligen. För han called in sick. Oh my goodness. The snowstorm pummeled everything in its path. Carl was not surprised when he heard no tone. Okej, men vi måste ju först ha pris. Kan vi inte se vad någon... Kan jag ta upp den här cigaretten? Nej. Okej, vad kostar saker då? Ser vi inte någon pris? Jo, där. Vi tar väl... Jag vet inte om jag kan slå... Vi tar 1,45. En. Ja, det här blir ju fel, det vet jag ju, men... Nej, jag vart rätt. Åh, jackpot, baby! Men hallå? Legit, ta pengarna, vad håller du på med? Får jag legit inte ta pengarna? Are you fucking with me? Are you fucking with me? Okej. Ja, det var ju nyckeln till brevlådan jag fick. Okej. Jag trodde det var en nyckel hit jag fick. Okej, det var ju ute där. Okej, varför funkar inte elen? För vi måste slå på pumpen nu. Nej.
The note explained that the garage and the store couldn't be supplied with electricity at the same time. Okej. Då stänger vi av garaget då. Och så slänger vi på... Nu är ju... Garaget är ju av. Och magasin är ju på. Electricity from... Okej, vi testar att stänga av dig då på garaget. Okej, jag vill ju fan slå på pumpen nu. Hur fan ska jag kunna... Ja, men det kanske är det som är problemet. Jag kanske inte kan tanka. Jag måste väl ta hans bil kanske. A radiator without power is as good as a wood stove without logs. Du. Amen. Okej, då kanske jag måste dumpa min bil här då. Kan jag låta dig nu? A murder weapon. What was that doing there? Carl wondered. Hamilton must have been determined to keep some information secret to post this key. Shame he got unlucky. Ah, yes. Everything made sense now. Poor Hamilton's denunciation was interrupted, and he figured it would be best to lock everything up and send the key to his correspondent, who would receive the box later on. Smart. Clever, but not enough. That's what happens to ordinary people playing spy. It is as a citizen of Her Majesty and the free economic chambers of the world that I must address what follows to the proper authority. The worst is happening at this very moment. I cannot write at length, but I am requesting immediate help from my country. I believe the free world is in grave danger. A member of my community, the honorable... Nej, vem? Vem? Nej, du kan inte sluta skriva där. Ja, vart är garaget då? Låt missa. 50 spänn på att det sitter någon som har... Att det är någon som har frusit fast på skithuset. Nope. Okej, vart är garaget? Vad fan är det här då? Take out Carl was used to strange phenomena. But a chunk of ice like this? As if an iceberg came out of the ground? Exakt min That tanke was a också. first. Ja, exakt min tanke också. Där behåller vi. Prince? Carl found a surprise at every turn. Was the camera faulty, or was there a possible lead? Ja, vad är det där då? Draft. Torn paper. Let it be... was in the air. Seems like some villagers barely tolerated each other. Let it be known you're nothing more than a brigand. A robber, a garbage hoarder, a viper, a leech, a monster. You're holding a knife at my throat. Too bad for me. Oh shit. Ja, han var inte omtyckt, eller? Det är jävligt tydligt. Han var inte den populäraste killen i stan, om vi säger så. Okej, ge mig en bil nu. Ge mig en ny bil. Jag vill ha en... Ja, exakt. Bra där. Men jag slog ju på elen. Slog jag inte på elektriciteten? Vart det kanske finns en lampknapp i och för sig. Ja, men den här kommer inte kunna köra. Den har... Men vad fan i helvete. There we go. Staring intently at the controls won't be enough to make that lift budge. The poor thing was out of power. Ja, vilken lift? Jag vet inte ens vad det är för lift vi pratar om. Staring intently at the controls won't be enough to make that lift budge. The poor thing was out of power. At least we know it's fragile. Ja, det är fragile. Kom igen, ge mig lite sweet loot nu då för fan. Tackar. Tackar. Oh, there we go. Nice. Har det varit totalt jävla värdelöst att komma in här.
Nu måste jag slå på pumpen så jag kan pumpa min jävla fucking bil. Vad är det som händer? Det här är ju ett jävla skämt ju. Ja, på nu eller? The pumps wouldn't surrender their divine nectar so easily. In all likelihood, they had to be switched on from the inside. No shit, jag har ju försökt det 3 gånger. Jag gör ju rätt ju. Vi slår av garaget och vi slår på electricity from generator. Ja, det ser inte ut som att det är någon jävla electricity. Slå på pumpen nu, snälla. Bara jag behöver 1 sekunds elektricitet. Slå på pumpen. Varför? Ja, okej, det såg jag inte Carl ens. was no electrician, but he could identify a wiring problem when he Nu, okej, då är jag med. Det där såg inte jag. Då så, nu så. Now we're cooking with gas. Då skiter vi. Jag vet inte om jag skulle in i garaget, men då stänger vi av garaget. Så slår vi på dig. There we go. Let's go baby innan det kraschar. Kom igen nu. Kan jag snälla få ta en mjölk med mig? The milkman had Snåla jävla every idiot. week to fill the bottle. Tankar nu fort. Fresh milk indicated a recent visit. Nice. Var det allt? Okej. Carl knew straight away where to find the infuriated Gilles Lachance. Any good investigation would have to start there. Visst jag? Jag vet inte vart det är eller men... Carl felt that the store and its surroundings still held their secrets, and he didn't like to miss out. Ja, det finns ju inte ens en crossroad på kartan. Det finns... Jo, där. Det finns ju lite first aid om vi åker vänster. Jag ser ju inte exakt vart jag ska här, men... Okej, vi drar till first aid först. Oj, ta det lugnt nu. Ta det. Ska vi verkligen åka över den här bron? Nu kommer jag dö. Nu dör vi. Exakt, i det här huset ska det finnas. I det här, ja, det står ju till och med en stor skylt. Som spelar Daisy har lärt mig någonting så är det att du parkerar alltid i färdriktningen du behöver rymma. Så nu står vi åt rätt håll. Boom, let's go. Okej, gör det här fort. In and out, 30 seconds, in and out. Varför lämnar alla bara nycklarna? Vad håller folk på med? There should be a law forbidding doctors from falling sick. Medical emergency in town. The doctor there is sick. I'll be back soon. If he dies, I won't be returning. I'll have to replace him. In spite of Dr. Beaupre's goodwill, the place didn't look much like a physician's office. It could easily be mistaken for a sewing shop. Ja, det var väl bilden. Var inte det hon?
For the one-eyed, or for other vision problems, the eye patch was the way to go. When locking a door isn't enough. Va? Okej. Är det hans... Där inne har han ju låst in någon, vet du. Okej, jag lägger märke till att han har kattsand. Men ingen katt. Kolla nu när det blir en jävla jump scare, vet du. Carl got the trembles as he imagined the excruciating pain that kind of scalpel could no doubt inflict. Within these miserable walls, patients probably felt more like in a slaughterhouse than in a doctor's office. Someone had lost a few liters of blood here. Du, det där är Carl's inte a first few thought had liters, been a tycker du? lumber accident, someone's hand cut by a saw, or a hunting accident. In any case, whoever had lost all this blood couldn't have gone far. Perhaps they were already dead. Alltså det är inte så jävla mycket blod. Alltså... Det är inte jättemycket blod. Men det där är ju... Och här är hon ju. The good doctor, flanked by his beautiful spouse. Pure happiness, captured on cardstock. Carl recognized this woman's soulful eyes. Yes, det är hon ju. Was it Dr. Beaupré who had hit him head on at the village border? Det börjar jag tro faktiskt. The injured could be recognized by the large stains of red, an informal nickname given to Merbromen, smudged all over their injuries. Kom igen, ge mig lite loot nu då för fan. Där är löken, där är det inget. Det är inget fel på den där löken, vad fan. Doctors used light reflecting frontal mirrors to look inside the patient's cavities. That was a bit unsettling. But back then, it was pretty much always the case with medicine. Varför är det toalettpapper i skafferiet? Ninja, ifrågasätt inte såna här saker, okej? Ifrågasätt inte. Det är faktiskt sant ju. Han har ett toalettpapper. Lite porslin. Ett bibliotek. Och lite potatis och morötter. Undrar om jag behöver bli orolig. Jag kanske måste gå härifrån. Han killen, han som bodde här är ju uppenbarligen en jävla psykopat. Unknown woman. I never did quite catch her name. The men called her Lore. She had a neck wound. There was so much blood. The bullet had done a lot of damage, probably hitting the cerebellum. It was hopeless. She had a cardiac arrest. The men had found her like this, they said. I doubt it. But in a small town like this, it's usually best to turn a blind eye. Yeah, son of a bitch. I've been told to step back from sending out the death certificate. This whole thing. Okej, varför ska du inte skicka ut en death certificate för? Det är lite sus. Dr. Beaupré had done his medical studies quite far from here. He was surely one of the first students out of the new campus to settle on the mountainside. A communist manifesto. Only a few years ago, this type of allegiance meant prison time. And even at present, the Western world was very wary of the Soviet threat. Why would the doctor own such a book? Nobody kills a rich patient to start a revolution. It didn't make any sense. He had to dig deeper still to understand. Luckily, that was Carl Faubert's specialty. The history of all... What the fuck? Jag har aldrig i mitt liv sett det här ordet förut. Existing society is the history of class struggles. Free man and slave. Patrician and... Gud, vilka konstiga ord han använder. Ja, men det där är säkert inget viktigt i alla fall. Det där behöver vi säkert inte läsa. A chamber pot. Fortunately for Carl, inspecting it wouldn't further this particular investigation. Tacka fan för det. Tacka. Store in a cool, dry place with a constant temperature, they said. Du.
Earth doesn't look this big from here. Nej, det är väldigt liten faktiskt. The doctor is apparently fascinated by history. Okej, ja, här inne fick vi ju inte veta skitmycket. Den här dörren är ju lite susstock. Där vill vi ju ta oss in. Det är omedelbart vill vi ta oss in där. Please use the other door. Ja, men den är ju stängd. Jaha, det är bara en... Ja, kan man vara tråkigt. Vem fan kastar ut en hel rulle med silvertejp? Legit, vem fan kastar ut en hel jävla rulle med silvertejp? En vacker dag kommer jag hitta någon på skithuset. En vacker dag kommer jag hitta någon på skithuset, jag lovar. Great care had to be taken searching this place full of oddities. Everything was important. The decor itself told a story. Undrar om jag kan gå efter de här vargarna. Jag vet inte om jag kan gå efter dem. Vi drar till bilen istället. Jag kommer frysa ihjäl här utifrån. Okej, har vi missat något här vid bilen eller vid huset? Jag tror att vi är ganska nöjda vid huset, va? Vi sätter oss i bil. Vi går in i värmen i alla fall. Har du ens... Jag har legit inte ens handskar på mig, Ninja, med det. Varför går vi ut i den här storm? Varför går vi ut och jagar vargar för? Vi håller på att lösa ett jävla mordmysterium. Och så går vi ut och jagar varg. Utan handskar, kan jag tillägga. Åh gud, den här stan är fuck, det kan jag säga. Den här stan trodde att jag skulle komma och hjälpa till. Nope. Nope. Okej, let's go. In i värmen bara, in i värmen bara, in i värmen. Skruva upp AC nu till max. Okej, bra där, bra där.